Next up is Bildentil höger, visar grafen till y är lika med 0,5 extra poäng till 2 minus 8. Och sen läs grafisk ekvationen 0,5 extra poäng till 2 minus 8 är lika med 0. Okej, grafisk, det betyder igen den här punkten, alltså y är lika med 0, den punkten. Okej, den är sen exakt samma som den förra gången. Men kanske du har inte sett det. Så skriver jag här nu. X av 1 är lika med negativ 4. Och sen x av 2 är lika med 4. Okej. Okay. B. Ska läsa den algebraisk. Så har jag 0,5. X av 5 till 2 minus 8 är lika med 0. Och där är vi båda led med 8. Så har jag 0,5. X av 5 till 2 är lika med 8. Sen jag vill inte. Det här 0,5 där, så dividerar jag 0,5 med 0,5. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 16. Sen tar jag roten ur båda. Så att x är lika med positiv negativ 4. Så har jag x av 1 är lika med negativ 4. X av 2 är lika med 4. Eller x av 1 är lika med 4, x av 2 är lika med negativ 4.